Missa inte Tomens nya merch. Du kanske har muggar, kepsar, tröjor och massa annat. Finns på tomemerch.se. Gott och välkomna till en ny alldeles sprudlande video på min kanal. Jag heter Tomo och idag ska vi spela ett spel som heter Super Simon Says. Alltså, Simon säger, fast i Roblox. Och för er som inte vet vad det går ut på så är att en är Simon. Simon says, do not go in the orange. Då ska vi inte gå till orange. Okej, okay. Man ska göra det den här personen säger som står längst framme där. Men vi ska bara göra det den säger. Gå till päronet, det ska vi inte göra. Vi ska bara göra det den personen säger om hon säger Simon innan. Okej, okay, go to the apple. Okej, okay, och vi är redan på apple. För hon sa Simon innan. Så det gäller att ni hänger med lite grann. Står det Simon i början så måste vi gå och göra det den säger. Okej, okay. Don't go to the pineapple. Okej, okay, vi ska inte gå till. Okej, okay, bra. Snyggt. Nice, jag är med. Jag är absolut med. Det är lite svårt där bara, för man måste verkligen hänga med hela din. Gå till päronet. Gå till päronet. Skynda. Så snyggt. Okej, jag hann. Det var ju räckat på dagen det då. Okej, vänta nu. Hur länge ska vi hålla på med de här? Jag vet inte. Gå inte till pineapple. Okej, det där är en pineapple. Okej, med en tunga utanför. Okej, där ser man. Okej, vi ska gå till den här nu. Tydligen. Okej, det verkar som att du faktiskt klarade av den där rundan, vilket är väldigt bra. Och jag skulle vilja passa på att säga också tack till er alla som lämnar så fina kommentarer på varje video. Det betyder verkligen jättemycket, ska ni veta. Så med det sagt, tycker att vi kör nästa runda. Och vet du vad, jag skulle vilja vara nästa Simon. Så vi köper till det. Jag vill vara nästa Simon som bestämmer vad alla andra ska göra. Jag ska vara så elak mot dem. Jag ska vara så otroligt elak mot dem. Jag ska göra det så svårt som möjligt så att de inte klarar av det. Nu måste man på, det är jag som är Simon här nu. Och vänta, hur gör man det här? Hur spelar man det här nu? Jag har glömt bort, jag har spelat det förut. Jag kommer inte ihåg. Okej, håll det, alltså okej. Så temat är, alltså olika högtider. Det är jul, det där är Thanksgiving kanske. Jag vet inte riktigt, påsk, födelsedag. Det där vet inte heller vad det är. Okej, vad ska jag göra nu? Hallå? Okej, jag vill, Simon säger, gå till Halloween. Okej, gå till Halloween nu. Ah, det där är en pumpa. Jag såg inte det först. Okej, det där är alltså Halloween. Vad ska vi ta nästa? Simon säger inte gå till påsk. Gå till påsk då. Gå till påsk hörni. Åh, kolla, de blir lurade. Ni ska inte gå till påsk. Okej, de där dog. Okej, nu säger jag att Simon säger gå till julen. Gå till julafton. Simon säger gå till födelsedagen. Okej, snyggt där. Okej, vad ska vi göra nu? Vi måste försöka gå till Halloween. Gå till Halloween, men jag säger inte Simon innan, okej? Okay? Hon kommer gå dit, hon går till Halloween! Du kommer dö, vännen! Du kommer dö, för jag sa inte Simon innan, hon dog! Åh nej, mina vänner, vad är det som händer? Simon säger, gå inte till Thanksgiving. Och det är den där, det är den där lilla kycklingen där, okej? Okay? Det, vänta här nu, okej, okay, jag skulle vilja göra något bättre. Jag skulle vilja göra något mycket svårare. Vad ska vi ta? Okej, okay, jag gör så här. Simon säger, gå till födelsedagen. Fast jag säger inte Simon säger, utan jag säger bara att gå till födelsedagen. Woo! Okej, det är faktiskt bara två spelare kvar och vi ska se. Jag vill att ni ska gå, inte gå till födelsedagen. Jag hann inte med mina vänner. Jag tyckte det var väldigt roligt att faktiskt vara, att vara Simon. Så nästa gång så gör vi som så här, att vi är inte Simon utan vi är en vanlig spelare igen. Så jag valde ett tema nu och vi får se vad det temat vart. Jag är inte helt 100% säker mina vänner, men det blir säkert jättebra, okej. Okay? Vi ska gå att det är grus, det är jord eller så är det vatten. Okej, okay, då får vi se vad han säger. Okej, det kommer att regna. Det kommer att regna massa farliga. Precis, det kommer massa farliga ämnen som bara flyger ner där. Det är något gift som kommer ner. Så det är det vi ska försöka undvika mina vänner. Vad säger han nu? Det är den stora frågan. Det kommer inte regna acid på vattnet, okej? Okay? Okej? Okay? Haha, okej! Okay! Okej, okay, det där var riktigt lurigt alltså. Det kan vara lite svårt. Okej, se upp för sanden. Han dog! Yes! Där fick det! Okej, vi ska se. Vad har vi mer nu? Vad ska vi göra? Det var okej. Okej, det kommer inte regna massa farligt gift på vattnet står det nu. Wow, det var jättenära att hon dog mina vänner. Men hon klarade sig ändå, vilket var väldigt tur. Okej, vi ska hit.
Wow, kommer du klara dig? Okej, hon klarar sig precis. Rackars bananer, mina vänner. Det här är jättesvårt. Har ni någon gång själva... Vänta, jag måste räkna här. Okej. Whoop, lurar. Jag ska hit. Hej. Brukar ni spela Simon säger själva någonting på nätet? Skriv ner en... Okej. Whoop. Så får ni skriva ner i kommentarsfältet i så fall. Om ni också brukar spela det själva alltså. Ska vi se. Vad ska vi göra nu? Jag tror att vi börjar närma oss slutet. Det borde inte vara så lång tid kvar. Om jag får vara ärlig. Okej, då står vi kvar här. Vi står kvar här, mina vänner. Åh, nej! De såg inte att det stod... Att det stod... Okej. Okej, samma igen. Okej. Det står ju inte Simon säger i början. Då vet man att man ska inte göra det han säger. Okej? Och vi klarade, mina vänner, vi klarade av den här rundan också. Det var ju helt fantastiskt. Fick vi massa poäng där också. Tänk vad härligt. Det ska jag fira med att... Jag ska fira det med att skriva så här. Jag ska dansa lite grann. Jag är en person som gillar att dansa om dagarna. Det är riktigt sprudlande roligt att dansa om dagarna. Okej? Vi ska se. Vad mer kan man göra? Vänta, VIP. Vad är det för någonting? Okej, jag köper till den. Jag har ingen aning vad det är, men vi får se. Okej. Wow, vad är det? Okej, det är Roblox-gubbe. Okej, vad händer nu? Jag har ingen aning. Gå inte till Torsson. Nej, jag kommer dö! Woo! Alla dog där. Rackars banan där. Så de säger, go on a leg. Okej, du ska alltså gå till ett ben, säger Simon nu. Så du ska gå till de olika kroppsdelarna beroende på vad han säger och inte säger då, alltså, om du förstår vad jag menar. Go on the head. Boom! Snyggt. Vi klarar av det här, tror jag. Vi kommer klara av det här. Vad säger han nu? Kom igen nu. Okej, gå till en arm. Jag kommer lura dem. Ni ska inte gå till armen, Netfoko. Du kommer rulla ner. Nej! Rackars bananer. Okej, vi ska gå på huvudet nu igen. Okej, men jag lurar. Boom. Okej, ibland går det att lura dem. Ibland... Vänta, vad gjorde hon för någonting? Jag tror... hon bara försvann. Okej. Okej, gå på huvudet igen. Jag är på huvudet. Jag är på två huvuden. Ser du det? Jag är inte bara på Roblox-gubbens huvud. Jag är på en annan Roblox-gubbens huvud också. Okej, varför tar du bara samma hela tiden för? Du borde ju inte ta samma. Det känns ju lite dumt då. Wow, kolla vad högt jag hoppar. Don't go on the head. Liten luring. räckat bananer. Nej, okej, vi ska inte gå på huvudet. Vänta, kan man knuffa ut andra personer? Man kan ju typ knuffa dem, kolla. Don't go on the head, okej. Kom hit då. Luring. Wow, vi klarar igen. Bubble bang eller ding dong dang. Nu kör vi, okej. Vad blir det nu? Vad ska vi göra nu? Ingen vet. Okej, vi ska stå på huvudet på någon. Men jag vet inte riktigt vem det är. Okej, jag vet inte vem den personen är. Vad är det som händer? Jag har ingen aning. Okej, vem är Erik? Där är han. Vi ska stå på hans huvud. Vänta, vart är det någonstans? Vi ska stå på ditt huvud, säger han ju. Okej, sådär. Wow, okej, jag står nästan på hans huvud. Är det Simon? Simpan, vad gör du egentligen? Varför har du ingen mun? Det är lite underligt. Wow. Vi ska stå på Thea. Okej. Jag står här. Okej. Nej, knuffa inte ut mig. Vänta. Jag står längst upp. Wow, jag klarar det, tror jag. Oh, nice. Wow. Okej, nu ska vi stå på Eric of Sweden igen. Okej, vi tar och ställer oss på hans huvud då. Kolla, jag är på hans huvud. Knuffa inte ner mig nu, för jag står väldigt bra här. Nu kan jag berätta för er. Det är det bästa jag har stått någonsin. Jag står verkligen på hans huvud nu, mina vänner. Det var ju det jag skulle göra. Okej, all right. Yay, vi klarade det. Tralalala. Wow, sitt ner. Vänta, hur sitter jag ner då? Vänta, va? Vänta, hur sitter jag? Hur ska jag... Han sa att jag skulle sitta, men jag vet ju inte hur man sitter. Vad är det här? Hur sitter man? Skulle man ha skrivit /sit? Oh, nej, det ska man inte heller. Vad tusan är det här då? Det verkar som att jag har varit Simon igen. Vad trevligt. Okej, temat kommer bli... Vad är temat? Classic? Okej, en klassiker. Vad menar de med classic? Okej, vad ska Tommy göra då? Nu ska de få smaka bly. Oh, det är den. Okej, ni ska inte sitta. Så ni ska stå upp alltså. Kolla, hon satte sig ner. Det är ju samma igen. Men hur ska jag kunna... Okej, jag tror inte de vet hur man gör saker och ting. Då säger jag... Simon säger stå upp. Okej, alla står redan upp. Okej, det är någon som sitter där. Hon kommer dö. Bye bye. Om du... Ja, hon försvann. Okej, hon skulle inte ha stått där. Okej, nu säger jag... Simon säger... Sitt ner. Så alla måste sitta ner. Vi ska se här om de klarar av det.
de gjorde det. Okej, okay, snyggt. Det är en som försvinner. Okej, okay, bravissimo. Bravo. Mycket bra. Det där gjorde ni bra, hörni. Rackars bananer, vad duktiga ni var. Temat för den här rundan är olika tider. Högtider. Nej, inte högtider. Årstider heter det för tusan. Okej, okay, olika årstider. Så det är vår, det är vinter, det är höst, det är sommar. Okej, okay, Simon säger gå till sommar. Okej, okay, jag är på sommar. Absolut. Det här är sommar, det måste det vara. Vad ska vi göra härnäst? Det känns som det här borde vara ganska enkelt. Gå inte på hösten, och där är hösten. Då kan jag lika gärna gå på vintern, okej? Okay? Vi ska inte gå på hösten, det var det som var det viktiga där. Okej, okay, så det känns som alla kommer följa efter mig. Okej, okay, vi ska inte gå på sommaren. Så då går jag på hösten, hörni. Jag går på hösten. Okej, okay, jag ska försöka lura dem nu. Jag ska se om jag kan lura dem. Simon says go on summer, okej? Okay? Vi ska försöka lura dem nästa gång. Jag måste bara vara snabb med att läsa vad det är som händer. Vi ska försöka lura alla. Vad kommer det nu? Vad kommer det? Vad kommer det? Ge mig något bra då. Jag vill ha någonting bra. Någonting, go on fall. Okej, okay, jag går hit. Det går där. Yeah, nej, okej, okay, det var bara en som lyckades elimineras. Okej, okay, vi ska försöka lura dem igen. Vi ska se. Gå inte på hösten. Ah, okej. Okay. Okej, okay, spring, det är ju vår. Jag sa fel. Åh, ni vart lurade. Nej, hon klarar sig. Hon klarar sig, mina vänner. Okej, okay, Simon säger gå på vintern. Okej, okay, då ställer jag mig här. Kom hit då. Wow. Okej, okay. Oh, det är så nära att jag lyckats lura dem. Jag måste kolla här. Simon säger säkert, kanske det står. Simon säger gå inte på vintern. Då ska vi ställa oss på vintern. Boom. Nej, det var ingen som gick på det. Okej, okay, mina vänner. Det har varit fantastiskt roligt att köra det här spelet. Glöm inte bort att ni är bäst. Och att vi ses i nästa video. Ha det bra och tjingeling!